Som ni ser så har jag hämtat bilen från vinterförvaringen. Som också var mitt garage där hemma. Och vi till och med boxerade hit den. Det var sketchy som fan. Men nu är det äntligen dags. Det är dags att börja preppa denna bilen inför Elmia. För den ska stå i Roadwares monter i hall X. Jag är så jävla taggad på detta. Men som ni ser så har den ju sett bättre dagar liksom. Följarna ser ut som kommer hjälpa mig där. Där är ju då ingen motdrivna. Det är ju en av de större delarna. Men det är jävligt mycket annat också. Förutom att motorn är paj och tusen delar. Så har jag lite good news med den. Sen har jag lite bad news att min slavslinder är trasig här inne. Men den bra nyheten med motorn är att förhoppningsvis så kan jag hämta den denna vecka. Och det är bra. Så kan jag smäcka ihop den och i med den så är det farligt. Jag kan ha min motorcykel som jag har fixat lite med i bakgrunden. Jag har inte filmat så mycket på det, men så det kanske kommer. Om ni vill se någonting om den så skriv en kommentar. För det är detta här som är fokus just nu. Jag har börjat testpolera lite rör och så, bara för att se hur det blir. Och det blev fan helt okej okay, liksom. Inte skitbra, men jag förväntar mig inte skitbra, utan jag bara snabbt drog den lite på hjulet och det är inte... Jag kan inte fokusera för det. Som du ser, det är inte mega bra. Men det ser liksom blankt ut, va? Och det är liksom lite av poängen är att det ska se bra ut. Hela bilen är ju täckt i olja. Det är så jävla svårt att se, men här ser ni lite hur fläckigt och geggigt äckligt det är. Och även då på bakrutan så ser ni hur jävla det är bara olja. Allt detta. Så att det lär komma en del grejer på denna nu. Känns skönt att vara tillbaka. Jag har lite andra grejer som kommer att släppas emellan, tror jag, för att jag har gjort en jävla massa grejer som inte, oj, som inte är med på film. Men jag tänker att vi ska börja med att plocka av det andra tryckröret där borta och se om vi kan få det lite blankt. Riktigt jävla proffsigt. Om vi känner igen radion så är det den här, ett knä ungefär, och lite bockar och lite hål. Så har vi det. Riktigt, riktigt nasty. Vi står här och polerar i sjukaste jävla solnedgången här ute. Jävlar. Det blir bra med bara lite liksom, men det är liksom detta här jag siktar på, att det bara ska se blankt ut. Det är massa små jack och skit liksom. Så jag försöker få bort allt det här tråkiga runt svetsarna här. Jag kommer inte försöka göra det mycket bättre än så. Har vi det? Jävligt mycket blankare innan. Jag gjorde en annan grej som inte var smart. Jag har polerat detta nu också. Så nu är de typ lika blanka. Men så gav jag mig på att polera den här jävla... mina slangklämmor. Så nu har jag en massa slangklämmor som jag måste polera också. Så att... jo då. Jag har glömt allting. Men nu ska vi se vad detta är som jag har gjort. Bockat en plåtbit. Sågat lite här. Sågat lite här. Polerat hela sidan här. Och sen så nu har jag tejpat ska måla. Så ni kommer alldeles strax se vad det ska bli. Ja. Det är dock blank för den är nylackerad. Men den kommer snart bli matt och jävligt fin. Man vill bara pela bort det direkt. Slänga det åt helvete, sätta dit den och bara älska livet. Det var rätt stor skillnad, jag hade gjort på andra sidan. Kunde inte hålla mig såklart. Så är det, den är inte helt torr än. Det är därför lite flammig. Så blir det. Nu är jag äntligen klar med de här jävla listorna. Och det blev så jävla mycket bättre än jag kunde förvänta mig. Jag tänkte liksom att...
Det kommer att bli... Så jag tänkte man kommer att se det direkt. Men det viktiga är nu, de är inte perfekta. Jag skulle inte ens säga att de är bra. Men det smälter in så jävla gött som man ser typ inte det. Alltså. För om jag bara visar er så här liksom. Svinget. Anna. Det är konstigt då. Krumlister. Eller? Närmast problem alltså. Men. Här har vi ju fejklisten. Titta här. Allting ser såklart bättre ut på bild. Se här. Fick jag till och med feta i lite. Gott där bara för att stänga den. Alltså den är inte exakt. Som ni ser. Nu ser det lite överdrivet ut i kameran också. Men den är inte riktigt lika hög som den. För att jag mätte inte utan jag chansade. Så jag chansade lite på måtten bara. Sen vet jag inte här. För nu det blir så bra. Nu går den in hela vägen fram där. Bla bla bla. Det blir för kort där men det skiter i. För jag mätte på insidan och det blev fel. Men nu vill jag sätta in detta hålet här också. Så jag vet inte om jag typ ska... Alltså jag kan ju rulla... Ett veck på en bit i falsen liksom. Så att jag kan få en bit som är så här med en kant in. Så jag kan täppa igen detta hålet här. Det hade varit så jävla nice. Men vi får se om jag pallar det. Sen köttar jag sönder mina fucking tummar. Och alla andra som hjälper till. Och sätta i låslisten till rutan. Ni ser här är så jävla äckligt nu runt. För att vi har ju stått och fetat och sprayat och hållit på. Men nu är den här jävla listen i. Och det blir en helt ny bil med alla de listorna. Jag har haft i det på bakrutan och sidorutorna hela tiden. Men alltså den ser så jävla färdig ut nu på den vänster liksom. Den har inte alls sett så hel ut som nu ser ut som en bil liksom. Det är sådana små grejer som gör så jävla mycket. Jag måste leta upp de här också, det har jag inte gjort den. Som sitter i sådana här galler här. Så det är så man slipper se allt äckligt då. Så det ska fixas också. Jag polerar upp den. Jag glänser. Vad har jag gjort mer? Jag har bara typ torkat av olja och grejer. Så att det är väl allting för denna video. Jag hoppas att det blir allt för kort. Men jag tänkte att jag gör en serie nu inför Elmia. Så detta är del 1 då när ni får se vad jag har börjat med. Det är egentligen bara det jag har gjort under tiden. Så jag har fixat listorna till dörren. Polerat rören. Fönsterlisten till framrutan. Den här runt om. Så det jag ska göra i motorn är en ganska stor del av det. Matta. Hoppas jag kommer att hinna förut med det. Men det är ingen prio. Snygga till elen. Ingen prio. För det är ingen som ser det. Det är bara jag som vill göra det. Nya slutrör. De ligger här i. Jag har börjat på dem. Ni ser där. Lite goda svetsar och sånt. Tvätt och poläng. Det är det sista. Det är hela bilen liksom. För att den är inte helt... Alltså huven ska inte vara med. Den är helt skrovlig. För det är en pissig jävla glasfiberhuv. Som jag inte vill... Alltså jag hade ju kunnat göra denna rak och fin. Men då hade den varit så tunn. Så det är ingen räserhuv längre liksom. Så att den får vara så här bra. Så jag byter ut den till en bättre senare. Men den behöver sig en liten polering liksom. Taket, takvingen var lite så snabb. Så den är lite alltid dammigt nu också. Så ser den värre ut. Men... En tvätt, en polering. Jag har hämtat motorn, står där borta. Så det blir väl nästa video när jag börjar sätta ihop den. Så... Tack för att ni tittade. Hoppas ni är taggade på Elmia och kommer att träffa mig där. Så ses vi i nästa video.